Tjena allihopa, Zaidez här igen, there jag och jag Välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och idag hörni, så är det dags. Idag är det nog... Det kan nog vara den absoluta viktigaste videon jag gör på min YouTube-kanal än så länge. och det här är jättestort för mig, jag ska satsa otroligt mycket på det här. Som alla kanske redan vet så har Guldtuben släppt sina nomineringar till Guldtuben 2017. Och nu undrar ni, oss vad ska du? Du har inte en chans i världen att kunna bli nominerad till någonting. Nej, jag vet att jag har nästan ingen chans att kunna bli nominerad. Men jag ska försöka, jag ska satsa otroligt mycket på det här. Jag har jättemycket vänner och bekanta som kommer hjälpa mig otroligt mycket nu och kommer försöka bli nominerad i år. Och det jag vill bli nominerad till, det jag vill att ni ska rösta mig fram till i årets videoklipp. För jag har videoklipp som jag vill få fram. Det är ett bra budskap i videoklippen Jag vet inte om de har så här årets budskap eller sådär. Så jag har ingen aning. Om det finns ett årets budskap så kan ni rösta mig där istället. Men årets klipp i alla fall vill jag bli nominerad till. Det är min ett år av träning. Jag kommer länka allting i beskrivningen hur ni kommer göra och jag kommer visa här också hur ni kommer att kunna nominera mig helt enkelt. Så det jag vill bli nominerad i, det är min ett år av träning. För jag tycker det är bra budskap i den och jag vill få ut videon mer till folk. Jag har fått precis 100 000 visningar på videon. Det är sjukt mycket över övrigt tycker jag i alla fall För mig är det jättemycket. Men jag vill få ut den till fler folk som har problem med att gå ner i vikt. Och jag vill, bara, jag vill visa fler att det finns... Alltså att det går. Det går att gå ner i vikt. Det går bara man köttar på som fan liksom. Så gå in och nominera mig. Snälla, snälla, dela runt till alla vänner, kusiner, dela runt på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, Instagram, överallt. ska vara otroligt tacksam. En sak till också, jag vill att ni alla går in och röstar på El Chiles serie Gissa Youtubers. Han vill att de blir nominerad till det, så in och rösta på El Chile. Sjukt bra serie för övrigt, så in och kika i alla fall. Rösta på han, nominera han, bam, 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 så får vi se bam, som har nominerad. Jag kommer göra något extremt och den här är ett stort till er om vi kommer bli nominerade och om vi vinner för det första. Kommer vi nominera, kommer jag göra något stort, kommer vi vinna, kommer vi bli ännu större. Så då kommer jag göra någonting ni aldrig har undrat över liksom. Ni kommer aldrig veta vad jag kommer göra, göra någonting om jag blir nominerad eller om jag eh, vinner helt enkelt. Så jag ber er otroligt mycket nu. Kopiera länken, lägg in den på årets julklipp eller årets budskap. Jag vet inte om det finns något årets budskap men snälla, snälla gå in och rösta på mig eller nominera mig. Det kommer, det, jag säger tack redan nu. Tack så otroligt mycket till alla som har hjälpt mig. Och tack otroligt mycket till alla som har nominerat mig, röstat på mig, allt sånt där. Och så ses vi i nästa video. Tack så fan allihopa, ha det bäst nu. Hej då.